Jobs vision är att det är en mänsklig rättighet att känna sig trygg. Världen är under en stor förändring och det arbete som vi gör blir allt viktigare för att hålla människor och samhällen trygga. Teknikbranschen, och så även Saab, har varit och är fortfarande väldigt mansdominerat. Men vi vet att om vi kan öka mångfalden så kan vi driva den tekniska utvecklingen till sin spjutspets och göra världen ännu säkrare. Därför söker vi nu dig som har ett brinnande teknikintresse, är en kreativ problemlösare. Vinsten är ett helt års mentorskap med en framstående ledarprofil på Saab och en lunch med en av våra kvinnliga toppchefer. Så ansök idag eller nominera någon annan och hjälp oss att göra världen till en tryggare plats.